alla deltagare. Tusen tack för att ni kom. Tusen tack till den armeniska ambassaden och till armeniska föreningen för den här kvällen. Jag hoppas att ni har haft en fin afton och att ni som Max sa vill stanna kvar en stund till. I så fall så är ni välkomna längst bak i biblioteket där det finns ett bokbord och lite att äta och dricka. Ni är välkomna dit när ni vill. Tack så mycket för ikväll. Vi ses.